Det är alltså en gymnasieskola i Helsingborg där polisen säger att det är en flaska av något slag som kastats in genom ett fönster. Sen ska man ha hört en riktigt hög smäll och då larmat polisen. Och räddningstjänsten är på plats och även 5 ambulanser har skickats till platsen. Polisen säger att de inte har några direkta personskador, men det finns ungdomar som har eventuellt andats in någon sorts rök. Och vad känner du till någonting om omständigheterna kring det här, om det skulle ha funnits några hot uttryckta mot den här skolan eller om det har varit oroligheter där tidigare, om du vet något sånt? Det är ingenting som polisen känner till. De kan inte berätta någonting sånt för oss. Det som har hänt på skolan nu är att den har utrymts och alla elever har samlats på en fotbollsplan i närheten där de då får vänta tills det är godkänt att gå in igen. Och polisen har kontaktat nationella bombskyddet som ska ta sig till platsen för att kunna konstatera att det inte finns någonting farligt kvar där inne.